Ja, det hänger lite regn i luften så att jag får nog kanske förbereda mig på att sätta upp min tarp idag. För att skydda mig om det väl kommer regn. Min tanke idag är att helt enkelt provsmaka ytterligare en måltid från Turmat, Real Turmat. Och i samma syfte att se hur den smakar vid ett skarpare läge, helt enkelt. Så gillar ni det så häng kvar, ska vi se. Jag använder mitt titankök från Firebox. Det är titankök. Det är Firebox. De nämner det som Firebox Nano. Titan. Nano titan. Jag tänkte jag kör, för detta ändamål så kommer jag köra en triangelbrännare för att värma lite vatten till måltiden. Se om det där räcker. Vilket det torde göra. Då ska vi se om jag har med mig kokkärl. Där hade jag. Jag har med mig min titankärl. Det är uppmätt till 500 milliliter. Det ska räcka till den här turmaten, Real Turmat. Den här gången så kommer jag att testa pasta bolognese. Sätta på vindskyddet. Ska vi sätta fyr på det här också. Så, och så ska vi ha lite vatten i det här. Jag tror att jag läste faktiskt att den här man behöver 3,8 deciliter vatten för att fixa den här, och det är 525 kalorier. Pasta bolognese. Man kan till och med se att det är pasta den här gången. Det är inte makaroner som det är i. Jag vet inte, det finns andra rätter som kör pasta bolognese och så har man makaroner istället. Det är klart det är ju pasta också, men jag gillar spaghetti. Spaghetti-konsistensen eller spaghetti-utseendet. Så sätter vi på den där.
jag har med mig, och det kan jag rekommendera, när man handskas med sådana här saker ute i naturen så kan det vara bra att ha ett par handskar nära till hands. Det kan vara vilka läderhandskar som helst, givetvis. Nej, men det här är en måltid som jag kommer att ha med mig på ett lopp här framöver, och det kan vara schysst att testa det här och känna hur magen mår och hur man mår, för att det är ju trots allt frystorkad föda. Och ja, tillsätter man inte tillräckligt mycket vatten och låter stå tillräckligt så kan det bli ganska torrt och ska åsamka lite problem nere i så att säga bålpartiet då. Så jag vill bara försäkra mig om att det är helt okej. Det jag tycker är intressant med de här turmaten, det är ju Reels turmat, det är att jag tycker att de är lätta att faktiskt ha med sig. De väger inte mycket och ja, det är ju bra då man ska bära med sig. Ta med sig mat. Om man ska ta med sig maten så är det bra att det väger så lite som möjligt, och just Real turmat väger lite, tycker jag. Ska vi se, det där är då man tillsätter vatten, precis som den förra som jag har visat, pasta bolognese, så tillför man vatten upp till det här strecket. Och det, vad jag förstår, så ska det motsvara 3,8 deciliter dit upp. Får vi se om jag lyckas den här gången, så att det inte blir för vattnigt eller för torrt. Det som är, man kan ju tycka att en sked kan ju vara lite onödigt att använda då man har pasta bolognese. Man kanske vill ha en gaffel, men faktum är ju det att det är ju inte långa spagettistrån vi pratar om här, utan det är ju, de är ju klippta. Så det går mycket bra att använda sig av en sked. Ja, har jag lite tur så då kommer jag att faktiskt slippa regnet. Men det är bra att man sätter upp något form av skydd i varje fall, om risken finns. Annars är det jobbigt om man har tagit fram allting och ska sätta sig ner och äta, och så börjar det regna. Så har man inte regnskyddet uppsatt. Ja, det börjar bubbla lite grann, lite lätt. Sen så ska det vattnet vara i påsen i 8 minuter. Så det skiljer sig lite grann mot den här frukostmodellen som vi hos Real turmat har, där det rör sig om 3 minuter. Precis. Och till skillnad från frukosten så är det, här pratar man om 70-100 grader. Så att man behöver lite temperatur för att den här ska serveras och bli så god som Real turmat har tänkt. Jag tycker att vindskyddet funkar riktigt bra på den där. Jag ska få se.
Då ska vi se hur det börjar se ut. Ja. Det är fantastiskt att vara ute så här. Sitter i grön. Nu finns det ju blåbär att plocka också. Och blåbär innehåller ju mycket vätska. Jag var ute och sprang ett litet löppass igår med en viktväst på 10 kilo. Mycket höjdmeter. Jag tror jag hamnade någonstans på över 500 höjdmeter. Och jag hade inte med mig någon vätska. Så det var att stanna minst, jag tror det var 3 stycken stopp där jag fyllde på med en ordentlig näve blåbär varje gång. För att dels få i mig energi men också vätska. Blåbär innehåller ju ordentligt med vätska. Jag kommer inte ihåg siffrorna men det är riktigt mycket. Men det man får också det är ju givetvis då antioxidanter som är bra. Och lite energitillskott. Om än det inte är mycket så. Ja, nu börjar det bubbla här så att nu kan vi börja ta och öppna förpackningen. Och precis som jag brukar göra så drar jag inte av hela utan en bit utav den. Så tar vi och öppnar den här ordentligt. Vi får se hur det ser ut. Så där ser faktiskt aptitligt ut utan att det ens har hett i något vatten. Det bara det bubblar här för fullt. Så jag hade tänkt göra även se om det här räcker till kaffevatten. Då behöver jag inte göra något mer. Där är det inte mycket bränsle kvar så jag låter det få vara. Ja, men då testar vi hälla dit då någonstans till tänkta. Ja, det där blir nog bra det. Och så handlar det om att röra om de här ordentligt. Och speciellt när det nu är en måltid som pasta bolognese så vill man ju ha det ordentligt omrört. Då ska det här stå i 8 minuter. Så jag gör så att jag ställer det här åt sidan. Ska vi se. Under tiden så kan jag förbereda en kaffe. Så, förstå. Vi ser hur mycket, om det här behöver värmas på någonting mer. Jag kör med min snabbkaffelösning med modell pulverkaffe. Bara blanda och suga i sig. Så, koka för fullt. Passar på att fylla på en kaffeskvätt också. Så. Ja, nu är det bara det sista. Brinner det ut där. Det vart ju perfekt. Den här ställer jag bara åt sidan för den kyla ner lite grann.
Bra om kaffet. Nu är det så hetsat. Nu får du också passa på att stå en stund. Då det gäller det här köket så då tycker jag ju det är riktigt smidigt med tanke på att man har olika alternativ och möjligheter. Både givetvis, som i det här fallet, stoppa in en triangelbrännare, men också möjlighet att köra ved i den. Det får jag ta och visa någon gång här framöver. Ja, ska vi se om det här då. Supergott. Nu håller lågan på att brinna ut. Och som sagt, det negativa med just vedkök i den här storleken, det är ju att man måste mata på hela tiden ved. Och det gör det lite, ja, det är enkelt att hitta ved i naturen och så till ett sånt här kök. Du behöver ju inte processa ett helt träd för att göra en brasa, utan det går att ta kvistar och så fort man bara får fyr på det hela. Men det är några synpunkter och tankar kring det. Så ja, då gör jag så att jag dricker kaffet och sen återkommer jag till er när maten är klar. Ja, nu har det gått 8 minuter. Så då ska vi ta och göra så att vi öppnar det här och se hur det ser ut. Jag kan visa hur det ser ut. Där va. Nu ska vi se. Ja, det smakar då faktiskt riktigt gott. Kryddstarkt. Riktigt gott faktiskt. Jag måste säga att jag är riktigt nöjd med att jag har valt turmat den här gången. Real turmat. Just den här tycker jag faktiskt var riktigt god. Nu sitter man ju ute och man, ja, det är lite svalt idag. Och allting blir som sagt mycket godare när man är ute och rört sig lite grann. Då ska jag sitta och
äta upp det här. Men jag ger den här högt betyg i varje fall. Jag har inte bestämt mig exakt för vad, men riktigt bra. Tummen upp för den här måltiden. Jag tänkte avsluta där. Jag kommer att njuta utav den här måltiden vidare. Ute i skogen här. Och sen paketera ihop allting och börja bege mig hemåt. Så får jag tacka för att ni har tittat. Och gillar det ni sett, ge det gärna tummen upp. Kommentera gärna i nedanför här filmen. Och prenumerera jättegärna på kanalen. Det kommer mera. Så häng kvar där. Ha det bra. Hej då.